Alltså detta, detta är helt jävla sjukt. Hörrni, det här är den bästa responsen vi någonsin fått på ett spel. Alltså saken är den, som ni kanske vet, så släppte vi våran debutplatta för två veckor sedan eller något sånt där. Och låten som vi precis spelade, 5 Minutes, hade vi en featuring med Adam Hedman från Smash Into Pieces. Som vi har varit ute och turnerat med Rode och Guided. Alltså, det är så jävla stort så vi är helt efterblivna. 2 veckor har plattan varit ute. Och det är nu den 5:e mest sålda hårdrocksplattan i hela Sverige. Fy fan vad är det bra! Fan vad ni är bra! Så det är nu det börjar, det är nu vi bara kommer öka. Är ni med oss? Ja! Känns som att vi ska hoppa lite ännu då. Hela historien är här! Det är nu vi faller ut! Yeah.